Hallå. Hallå. Vad heter du? Manja. Hur gammal är du? 9. Ska du binda en fluga som flyter eller sjunker? Sjunker. Snygg. Så. Ja. Oj, perfekt. Ner med spöt. Har du med dig ånen? Ja. Ja, upp med spöt. Upp, upp. Och så, släpp lite, släpp lite. Håll inte stenhårt. Snyggt. Yeah. Nu håll, backa, backa, backa. Och så vevar du. Ska jag hjälpa dig? Den är stor. Kolla! Snyggt, Manja! Vänta, Håvan. Ska du välja Håvan? Jag. Sätt dig på huk då. Nu backar jag. Så håller du fram Håvan. Kan du ta den? Och lyft. Snyggt. Nej. Lyft den inte. Snyggt jobbat.